Torrevieja är en omtalad kuststad i södra delen av Alicantes provins. Murcias flygplats ligger bara 24 km bort och Alicantes flygplats ligger bara 36 km från Torrevieja. Torrevieja är beläget längs Medelhavet i ett imponerande och rikt landskapsområde. Staden är omgiven av golfbanor, välkända naturparker och de beundransvärda saltlagunerna i Torrevieja och La Mata. Torrevieja har ett typiskt medelhavsklimat där medeltemperaturen ligger mellan 12 och 25 grader året om. Staden har totalt ungefär 100 000 invånare och ungefär 50% är utlänningar. Torrevieja har en kuststräcka på 20 km. Nära stadens centrum hittar man lugna sandstränder och norr om staden hittar man Torrevieja's största strand, Playa de la Mata, som består av oändliga sanddyner och kristallklart vatten. Söder om staden ligger viken Calaferris. Inramat av palmer med små gyllene sanddyner är detta ett ställe att njuta av en lugn simtur i det kristallklara vattnet. 15 km från staden ligger Torrevieja och La Mata-lagunerna. Ett fantastiskt vackert och enastående landskap som är en av Europas viktigaste naturparker. Torrevieja centrum är en kosmopolitisk mötesplats omgiven av barer och restauranger. En promenad genom stan tar en till stadens sevärdheter som Torrevieja's kyrka och sitt centrala torg. Bara några gator bortom stadens centrum ligger hamnen som rymmer 300 båtar och 900 fiskebåtar. Sin vackra natur och livliga atmosfär gör att Torrevieja är en av Spaniens mest omtalade semesterorter.